Välkomna till turfgame Ja, jag har hjälpt Alidrid också lite. Här ser vi hur han ligger femma i eliten. Han är alltså den lokala storturfaren på min ort. Men jag leder nu över honom och jag över Gösta i Regionsmedaljkampen och satsar stenhårt på regionskampanjen. Jag kommer ihåg när jag försökte komma med här och jag tyckte oj, kommer jag lyckas gå upp till division 3? Men det går ju ganska bra som ni ser. Det här fanns ingen som peak. MadMats har ganska övertygande andra platser. Men om man tittar på... Ja, så alltså Smilla Vanilla och så att jag leder rätt bra här. Kommer att gå upp till Division 3. Hur hade jag klarat mig i Division 3? Finns det någon? Det brukar alltid finnas någon. Ja, Adipatus, det är en av Västeråsarna tror jag. De kör stenor till Västerås. Det är två killar som dominerar hela Västerås. Han hade inte kunnat slå, men jag hade ju gått upp hur hade jag klarat mig i division 2 då? Ja, här fanns det några läskiga killar. Jonak är den andra Västeråsaren, Pelle i Stockholm, TXL L, i Lund. Va? Ja, så kanske division 2 kommer bli svår att ta sig upp från men jag hade ändå avancerat ganska lätt i och för sig. Jag vet inte hur jag kommer att göra nästa omgång, jag är ganska utbränd efter kampen om regionsmedaljen. Men att ligga kvar i division 3 blir ingen svårighet, man vill ju upp till division 4. Och De här poängen är mycket sämre än de jag hade förra rundan. Så jag kanske kan avancera till division 2 ändå. Mitt mål nästa omgång hade jag egentligen tänkt sätta till att bara gå upp mina divisioner och inte köra lika hårt som nu. Men nu vet jag inte ens om jag pallar det. Vi får se. Men att jag går upp till division 3 verkar ganska tydligt. Tack för att ni kollar.